Lagos Dorten en 400 en Fyra, så nu tar sexan över Monkey Man. Kom igen nu då, femman efter det här Monkey Man. Monkey Jay springer efter Monkey Man. Så det är de två. Kom igen nu då, femman. Kom igen, kanske lite Monkey Man, så det blir lite spännande här på plocket. Ja, det är bra nära. Så det blir Monkey Man och Monkey Jay. Trean är